Ja, här ser du de pampiga rutorna och den fantastiska marmorfasaden. Välkomna till Wallenstams halvårsrapport för 2021. Vi är här på Kallebäcks terrasser och specifikt entré Kallebäck, vår kommersiella fastighet i den här fantastiska stadsdelen. Vi står i ett hav av solceller som ni kan se och vi har solceller överallt på alla tak här i entré Kallebäck. När vi pratar om entré Kallebäck så är det ju Sellink som ska etablera sig här. Det är vår ankarhyresgäst som vi är jätteglada för att man såg det unika läget och denna fantastiska fastighet. Men för att prata om den kommersiella uthyrningen så går det fantastiskt bra för oss. Det är ett enormt tryck på kommersiella ytor, framför allt kontor i centrala lägen där Wallenstam naturligtvis har sina fastigheter. Vi håller också ett bra tryck på våra entrévåningar där många hade lite problem med den omställningen när e-handeln gjorde mer intåg. Ersätter vi nu med annan trevlig verksamhet. Det går fantastiskt bra för oss. Susanne ska berätta om resultatet lite mer i detalj. Men jag vill bara säga det kanske vi har mest fokuserat under det här kvartalet är att stärka vår balansräkning. Vi har ju som ni säkert noterat sålt våra återköpta aktier tillbaka till marknaden vilket förstärkte balansräkningen. Men vi har också jobbat med en viss fastighetsförsäljning som i sin tur också stärker våran soliditet. Bara för att vi ska vara än starkare i det investeringsprogram som vi har mitt uppe i och vi har framför oss. Men nu tycker jag Susanne, du ska berätta lite mer om siffrorna. Ja tack, och ännu en film i strålande väder. Fantastiskt, solen skiner alltid i Göteborg. Det har varit ett intensivt kvartal även detta kvartal vad det gäller färdigställande av våra hyresrätter. Vi har färdigställt strax över 330 hyresrätter och totalt för året 750 för det här första halvåret. Och det här visar sig inte minst i vårt förvaltningsresultat och driftnetto som ökar med ungefär 10% mot föregående år. Och 85% av den ökningen kommer från vår nyproduktion. Sen går vårt befintliga bestånd också väldigt bra, precis som Hans nämnde. Uthyrningen i det kommersiella går jättebra. Och sen det här året har vi inte heller blivit så stort drabbade av coronarabatter som föregående år. Vårt finansnetto behålls på en bibehållen nivå trots att vi faktiskt har ökade snittskulder med strax över 2 miljarder. Men på grund av att räntan är 10 punkter lägre så är det plus minus noll. Sen är det en oerhört het fastighetsmarknad just nu, framförallt vad det gäller bostadsfastigheter. Där man ser att avkastningskraven har gått ner, vilket också speglar sig i vår värdering för det här kvartalet. Där vi har valt att sänka en del bostadsfastigheter med 10 punkter. Så totalt redovisar vi värdeförändringar på fastigheter för det här halvåret på strax över 1 miljard. Där 40% kommer från vår nyproduktion. Och vi fortsätter att investera i vår nyproduktion, inte minst här i Kallebäck. Vi har investerat 1,7 miljarder i nyproduktionen och har startat ungefär 420 lägenheter det här kvartalet. Och för totalt för halvåret 600 lägenheter. Och precis som Hans nämnde har vi stärkt vår balansräkning. Vi har en soliditet och belåningsgrad på 45% när vi går ur det här kvartalet. Och det här då skapar ett fint substansvärde. Så nu är vi ju halvtid faktiskt i affärsplanen. Ja. Vi har skapat 25 kronor. Så vi går mot de 40. Det är väl fantastiskt bra? Det är fantastiskt trevligt. Ja, om vi nu säger att vi har klarat av första halvlek så startar ju andra halvlek här. Den sista halvan av affärsplanen. Och vad kan bättre vara än att aktien återigen går fantastiskt bra. Det är kursrekord på kursrekord. Och det jag som är glad och tacksam för, det är som till all personal som satsar verkligen allt sitt engagemang i Wallenstam. Också då vårt syntetiska optionsprogram har fallit ut där vi hade ett tak på 140 kronor. Så jag kan känna att ja, det var jätteroligt för all personal och ta emot det med glädje för att det är ni väl värda. Så att, det är ett fantastiskt halvår vi har bakom oss och det är ett fantastiskt första halvlek i affärsplanen
och nu satsar vi på andra halvlek under affärsplanen. Så välkommen att lyssna på oss fler gånger, så får vi tacka så mycket för oss den här gången. Tack så mycket! Tack!